ready. Whoa, I've come after a blue wind, sorry. Lantar honom. Skämtar du med mig? Jag ska springa tillbaks. Alltså det här måste helt ärligt vara VH. Helt ärligt, det här måste vara VH. Vem är faktaret som... Okej, bomben är på B, grabbar, det är klart. Jag springer av ändå. Jag är från Portugal, klart om VH. Bra! Nej, connector sista! Att han sätter det! One of Tetris. Kan inte, kan, har han ingen taktkänsla eller? Hur svårt ska det vara liksom? Det är liksom bara skjut. Kolla, vad fan är det här? Jag shoot now! Good, thank you! Go away. What? Var det någon som såg den? What the fuck, Obi? Sluta då! Jag är HP! Oj, jag trodde det var en enemy. Jag med, vänta bara. Hoppsan. Martin. Vadå? Ah! Dodge is real! Nej! Du sköt mig så tråk! No! Shit! Du sköt mig i luften! Helvete!